Hej på er och välkomna till en ny video. Idag sitter jag här med Collis. Det var ett tag sedan du var med. Ja, det var inte igår. Det var inte igår. Men nu är han här, finally. Mm. Och vi ska göra som en liten typ challenge. Eller snarare, du ska få göra challengen. Mm. Som jag har tänkt på att jag har velat göra jättelänge. Och det är att Carl ska få gissa priser på tjejgrejer. Så att jag har samlat ihop lite olika saker här. Det kan vara... inte klädespagg, men typ. Det kan vara hårgrejer, sminkgrejer. Sånt som jag använder. Och så ska du försöka gissa pris. Ja. Det är inte jättenoga med priserna så. Men på ett ungefär. Det behöver inte vara på kronan, om man säger så. Vad får du diffa då? 50 spänn? Nej, inte så mycket. Det är för mycket, tror jag. Aha. Alla de här grejerna, de finns ju billigare, de finns ju dyrare. Beroende på vilket märke man har. Så att det är ju inte 100% utan du förstår. Man kan hitta billigare, man kan hitta dyrare. Mm. Ja. Ja, så jag ska ta fram min lista här. Mm. Let's start. En sminkborste. En sminkborste? Ja. Grejen är att det finns ju 3000 olika typer av borstar här, ja. Insett. För du har typ 3000 olika borstar. Ja. Har man den här på kinden typ? Ja, men det är typ rouge. Lite bronzer kanske. Aha. Hur tycker du att materialet är? Känns det luxurious? Eller, det... eller känns det... Ja, den är ju lite plastig. Ja. vad står det? Flare. Flare. Jag har aldrig hört talas om. Inte jag heller. Nej, men jag tror ändå den här är lite mer lyxigare än någon. Annars borde det vara typ en träpinne, tänker jag, som en målarfärg pensel. Ja, vad tror du att den kan kosta? 200. Så du gissar på 200? Ja, 200. Den kostar 130. Så det var rätt långt ifrån. Är det här en fin borste eller? Nej, det skulle jag inte kunna säga. Nej. Det är liksom det en känns lite plastig. Ja, alltså det finns ju mycket betydligt dyrare borstar. Alltså man kan ju typ köpa en borste för typ 300-400 spänn. Okay. Alltså sjuka priser. Det här är, den finns på Kicks. Ja. Det här är ett torrschampo, vet du vad det är? Typ sånt. Snabbschampo typ. Ja. Jag använder det mycket. Ja. Men jag har aldrig fattat, alltså det blir inte, håret blir inte, det blir inte, det är inget som, det är inte hårspray väl? Alltså nej, sånt, nej. Det gör bara att det tar liksom bort fett typ. Okay. Det känns hårprodukter är nog... Det är hårprodukter är svårt. Ja, men grejen är att jag vet inte om det här är ett bra märke eller inte. Men, nej, men det står ju att det är Englands nummer ett schampo här. Dry shampoo, så det kanske är någonting bra. Ja. Eller bättre märke. Så jag säger 250. 60 kronor Va? Kostar den här. 60 spänn? Ja. Är det här ett bra märke? Ja, det är jättebra tycker jag. Fast det är ju billigt och det är skitbra. Det klagar inte jag på. Man går ju igenom flera sådana här. Men det är roligt för att jag har ju ett annat torrschampo som kostar typ 250 eller någonting. Aha. Ja. Vad är det här? Ett paket bindor. Ja, precis. Den bindor. Det går åt, så att säga. 14 stycken. Ja, det är 14 stycken. Och märket, säger det dig någonting? Libres. Libres, ja, men det är känt. Nej, men det känns, det är ändå legit liksom. Ja, jag som brukar köpa Ica Basic faktiskt. Ja, precis. Det, det här, jag känner mig lite luxurious när jag köper Libres. Man ser ju i butiken, men man tänker, jag kollar aldrig priserna på det. Nej, det är inte det. Nej, precis. 79 kronor. Nej, vänta, 14 stycken, det blir mer. Det kostar mer. 120 kronor. Tror du? Ja. Oj, det kostar 30 kronor. Va? Ja. Men det var ju asnice, att det är så billigt. Ja, alltså det är väl smaksak tänkte jag väl säga. Alltså om man går igenom många på en månad så blir det ju dyrt. Och man tänker på ett år hur många man går igenom. Men en sån här, går man igenom mer än en på en dag? Byter man flera gånger på... Ja, men det beror ju på hur mycket man blöder. Jag menar, det är 14 stycken. Det, det här borde ju täcka en månad, eller? Jag kanske använder 2 på en dag. Mm. Eller 3. Om jag blöder mycket. Så då går man ju nästan igenom ett paket. Ja, fan. Ja, men det är ju bra att det är billigt. Eller är det billigt? Vad är det här? Brun utan sol. Den är från Coco extra, Brown. Extra dark. Den här kan man hitta på väldigt olika diffar med priset. Coco Brown by men Marisa Carter. Men nu tog jag på ungefär. Ja, vad tror du att den men är? Men den här, det är inte Ica Basic. Nej. Så den är lite dyrare. Den är inte så stor dock, burken. Nej. Ja, men då säger jag den, 120. Ja, 100 spänn, 120. 100. Ja, 100. Får godkänt för den? Ja, på håret, men du kan få godkänt. Ja. Alltså jag måste ju vara lite snäll. Okej. Okay. Något rätt. Men 100 kronor för den här burken? Ja. Och hur länge kan man ha en sån här burk? Ja, hur länge håller en sån?
Ja, det står en, två månader kanske. Jaha, men, ja, men det är ju rätt. Jag vet inte, på tungt. Det är ekonomiskt hållbart. Här. Plattång. En plattång. En vanlig plattång. Ja, det. Plattång av GHD. Mm. Är det bra? Aldrig hört talas om faktiskt. Inte? Nej, men jag tänker också de så här. Jag vet att det här är din plattång. Någon tjej. Använder den här ofta eller? Ja. Ja, då, eftersom det är din plattång och jag vet att du plattar hårt mycket, så tänker jag att du kanske vill ha en som är lite dyrare. Eller lite bättre. Och du tänkte, det här är ändå elektronik. Då måste du gå upp lite i pris här. Mm. 700 spänn. Ja. Du får eller en till. Dyrare. Du får en till gissning. Okej, då är det ännu dyrare. Men det, jag tycker den ser så liten ut. Hade det varit en sån här stor så hade jag... Men liksom, hur tycker du att den känns? Alltså, känns den liksom... Plastig. Tycker du att den känns plastig? Ja, det tycker jag. Jag tycker ändå att den där känns rejäl och liksom... Mm. Okej, inte 700. Lite kvalitet på grejerna. Då går vi upp till 1 och 2. Ja, ah, close. 1 och 5. 1 och 5. Till 2000. Det är ju rätt sjukt, tycker jag. Ja. Faktiskt. Kan det bli så mycket bättre så att det går upp från... Det blir jättemycket bättre. Okej, okej. Vad är det där? Det... Ja... Det här är ju sån... Vänta, jag ser vad det är. Oh, jösses. Vad gjorde du? Du ska inte skruva upp hela. Nej. Vad du gör? Ska bara rycka upp locket. Jaha. Vad är det där för något? Jaha, det är en sån... jag säger alltid brunkräm, men det står ju foundation här. Ja. Anastasia Beverly Hills. Anastasia, det låter ju... Ja, Beverly Hills, det är ju California-grejer här, så det är ju... På Kicks har vi gått förbi Anastasia... Ja, men det här... Corner. Det här är ju 100% ett... märkes... Ja, alltså det är grej. Inte typ H&M. Nej. Foundation. Jag känner att jag hjälper dig mycket. Ja, men jag löser inte det här ändå. 170 kronor. 300 spänn. Va? Ja, 300 till 400 beroende på vart man köper den. Hur länge håller den här då? Hur mycket alltså, tar man? Jag typ tar bara en pump. Ja, okej. Okay. Ja. Så att det är olika. Det beror på hur mycket man gillar att använda. Vad är det? Det här är en, den där ser du mig använda otroligt mycket. Varje dag, i stort sett. Vänta. It's on my lips. Läpppenna. Du kan inte ta upp i ögonen. Vid ögonen? Ja, men det här är för läpparna, för det finns olika pennor. Det här är för läppar, en läpppenna. Lägger man det här på läpparna? Ja. Och det här är ju bara en sketen penna, tänkte jag säga. Märket har jag ingen aning om. Jag antar att det är lite skitsamma kanske. 60 kronor. Close, 40. Där får 40. Du, får du godkänt. Får jag godkänt för den? Ja, nu får du. Ja, tack. Två poäng. Vad gör du? En BH. En BH. Mm. Vad kan en BH kosta? Men det här, jag har varit med dig och köpt BH. Ja. Ja, märke vet jag inte ens. Finns det märken i BH? Ja. Alltså som gör att det blir orimligt dyrt. Typ som Gucci typ liksom. Ja. Det där är ingen sån va? Nej. En vanlig BH typ. Ish. Ja. Mm-hmm. 300. Ja. Ja, för jag har för mig att jag kommer ihåg att det kostade 300. Ja, och då ska man ha ja, men, några olika färger. Typ en vit, en beige och en svart köper jag alltid om jag ska köpa en ny BH. Mm. Ja, då blir det 1000 spänn. Det är helt sinnessjukt. Det här är en sån palett. Ögonskuggspalett. Love. Känner du igen märket? Honey. Sweet. Och det här är Ingrossos... Kaja. Ja, det vet jag. Mm. För jag följer influencer Sverige. Nej, det gör jag absolut inte. Ja, vad tycker du om förpackningen? Känns det... Vad är den gjord av? Det känns som en sån CD-skiva. Man får en spegel här, det är schysst. Ja. Eller brukar man få det? Ja, den här spegeln är väldigt bra. Den är ju stor och rejäl liksom. Mm. Det här tror jag är så orimligt dyrt. Jag hade ju liksom... Jag hade inte köpt någonting dyrare än 150 spänn för någon sån här typ. Mm. Men jag tror det här är orimligt dyrt. Jo, 550. Det var jättebra gissning. Den kostar 575. Det är godkänt. Det var 100% godkänt. Mm, men... Ja, det är helt orimligt. Alltså. Men de här håller ju länge antar jag. Ja. Nästa grej. Mm. Som är väldigt vanligt. Att göra sina naglar. Mm. Jag gör ju egna naglar, men jag har ju tidigare gjort
på salong. Det kan diffa väldigt mycket, men nu tog jag det priset som jag betalade när jag gjorde naglar. Tänk då ett nytt sätt, inte när man fyller på. Du vet så här, naglarna växer ju ner och så fixar man till alltså det. Alltså som om jag skulle gå dit. Ja, exakt. Från det här till ett helt sätt. Okej. Okay. Med en liten design, vad kan det kosta? Kolla hur fina naglar jag har gjort. By the way, vad tror du de kostar, Carlis? 500 spänn. Klaus, typ 650 ungefär. Man brukar ju fylla på naglarna typ var tredje, fjärde vecka. Mm. Vad tror du det kostar? Refills. Ah. Ja, det är lite billigare då. Mm. Vad sa jag, 500? Nej, ja, men det kostar 650. Okej, 650, då kostar det 300 kronor. Ja, men typ. 350-300. Mm. Hur länge håller... Vadå, måste man... Vänta, så var fjärde vecka ungefär. Så en gång i månaden så kostar det 300 spänn. Och nu till den sista saken. Fick jag poäng för det, eller? Ja, men det tycker jag. Ja. Jag är givmild. Yes. 5 poäng har jag, tror jag. Eller 4. Jag har ingen aning. Men den sista saken vi har, det är... Det här. Vad är det? Shampoo för volym. Mm. Märket? Lönnberger Stafsing. Stafsing. Mm. Luktar gott. Det här har du inte köpt på ICA Maxi. Det här har du köpt på en frisörsalong. Mm. Säkert. Jag tror nog aldrig jag med dig har gått och köpt shampoo på ICA faktiskt. Inte? Nej. Jag har börjat investera lite mer i shampoo. Du köper ju alltid sånt annat. Det kanske inte är schampo. Det kanske är sånt här. Ja, det brukar jag köpa på olika. Alltså. Mm. Inte mycket i den. Nej, det är det inte. 250 ml, så då borde den vara lite billigare än min 2 liters dunk. Eller en showpris. Den här kostar 450. Nej, nu var det väldigt långt ifrån. 220 spänn. Det är ju inte så billigt. Det är dyrt. Ja, det är rätt här, lite. Okay, det är alltså, om man tänker ett schampo på ICA kostar ungefär 30 kronor. Det här kostar 220 spänn för 250 ml. Okej, det är sant. Det är it's pricey med schampon alltså. Ja. Men 5 poäng jag har fått. Ja. Vad tycker du? Hur känns det? Det känns bra. Jag började. Du var väl typ lite average. Började lite dåligt. Uppförsbacke, men sen kom jag över backen och sen kom lite nedför. Uppåt och sen gick det ner igen. Mm. Men vad tycker du? Är det dyrt att vara mig? Ja. Det skulle jag ju säga att det är. För det är ju inte bara det här, du har ju mer saker. Jag tycker att det var bra jobbat. Ja, jag med, jag är nöjd med min insats. Ja, men jag är också nöjd över din insats, Carl. Ja, bra. Och om ni tyckte den här videon var rolig så måste ni klicka på gilla-knappen. Och glöm inte att prenumerera. Och let me know om ni vill att jag kanske ska göra en till sån här video. Där du får gissa, jag vet inte vad, men det finns ju en massa andra challenges också man kan göra. Let us know, för då gör vi det. Ja. Men det var allt för idag, hörni. Tusen tack för att ni kollade. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!